Hej allihop och välkomna tillbaka till vår social dancing skola I social swing. Nu kommer vi att gå till steg nummer 5 som vi kallar för stop and go. Stop and go är en rörelse som vi kan utföra när vi är armslängd från varandra. Och det är baserat på våra basic figurerna. Hur man gör basic kan du se I steg nummer 1. Just nu så står Cecilia och jag med kroppen riktad mot varandra. Både våra armbågar är böjt, min vänster hand och hennes höger hand. Vi har en krok med min tumme upp och hennes tumme inåt. Och vi har skapat en lätt dra. I den här dra-situationen så kliver vi både rock, step bak. Nu börjar vi göra vår steg mot varandra. Jag med vänster, Cecilia med höger. Vi går en och två och bygger upp en liten trick. Den här trick agerar som en studsmadrass. Och vi trycker ifrån den och både gör en och två baklänges. Då blir det en och två. Och då hamnar vi I en dra-situation. Så vi har en, två, tre och fyra, fem och sex. Det finns en variation av denna steg och det när att jag tittar utåt och Cissi tittar förbi mig. Vi står I en L-form och det här är hur vi avslutar the throwaway. Jag går bak med min vänster, Cissi går bak med sin höger. Vi har en, två, tre och fyra, fem och sex. Lycka till, testa båda versionerna.